måste ju vara riktiga personer. Det är ju fan du. Hej, Rasmus 1. Skriv någonting igen, kan du inte? Skriv att du nej. Vad fan får man jävla friend request? Åh, vänner. Där, förfrågning. Du har fler värningar dock, jag har fler. Hannes, men Rasmus... Du måste ha ett profil, du måste ha profilbild där, en kamera. Du kan chatta igenom. Ja men hallå, kan du inte sjunga en vända då? Hannes, är du med eller? ska du filma oss, Kotten? Nej. Jo. Nej, absolut inte. Kotten. Kotten. Sjung och håll käften nu. Får du kramp i halsen? Ja, i januari. Okej. Alltså, what the fuck, eller? Va? Alltså, what the fuck? Alltså, liksom, att kalla det här YouTube, det är ju fan copyright. Copyright. Mr. Blue. I'm blue, da be di da da be da be di da be da. Det är det, damme. Nej, så låter gammal. 1950. Nej, för helvete inte! I lost you! Okej! Okay. Uff! Vad hände? Det var såhär hårdnamn. Kolla, nu kommer Hintze börja sjunga här. They don't care. They want to stop. They just pass. They just pass. They smart. They smart of the town. Living on love. Living on love. No time without somebody. Nothing but good time. It's like an old fashioned story, but around. Living on love. It sounds it's what you sing. You can walk through fire without blinking. It doesn't take much. You gain enough. Living all love. Så, okay. Va fan. Jag kommer tillbaka snart. Jaha, puss hej då.